pengar att träffa de här ungdomarna en efter en. Ja, det är ju så. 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 Ja, det är ju
Välkomna till 15-årsjubileum. Mitt namn är Abdi och är ordförande på Neutral ungdomsförening. Det här är en utställning för båda. Hur långt har Neutral ungdomsförening har kommit sedan 97. Och en utställning för somaliska redskap. Sen ni får gärna titta och fråga på vilka redskap man heter och man använder till. Ni är jättevälkomna allihopa. Får ni gärna börja och mangla lite kaffe och lite kaka och sånt. Sen kan jag gärna börja på min högra sida då här då. Så kan folk höra det här är en nomad hus. Och nomaderna får flytta på sig då. Och då får de ta med sig sitt hem. Till nästa plats, där är gräset och gräsbuss. Så får de använda sina kanaler att bära på sitt hus då. Och allt det här så använder man till stället för att tillverka industri. Så tillverkar de själva då. Och då använder man mjölk, äta, gröt och allt det. Och när det är fritt så dansar de med sina trombor. Och det finns massa djur som har det. Och det är vår värdefullaste, det är ju kameler då. Och
en kvinna är värd på 100 kameler, brukar vi säga. Så kamelen är mycket värdefulla. Så välkomna allihopa. Tack och hemskt mycket. Hur har du tänkt i det här? Jag går runt och hälsar. Tack så mycket. Var kommer rundgången ifrån då? Det var den. Det kommer. Man ska kunna reglera det. Ja, det är klart. Det var inte den som stängde av. Ja, det är ju avstängt. Ja. Vad är det?
Du får gå in i huset. Ska vi gå in? Ah, så gott. Mm. Hörru, Roger, Liam. Roger var min tränare. Jag bestämde mig till det där. Nej, han och jag spelade. Då spelade han i morgon. Jag och Stefan är ju så jävla. Han är tränare nu. Ja, vi ska ju göra det. Jag kan ju skjuta till. Ja, hej! Hej! Ska vi gå in igen? Nej, inte att vänta. Åh, vad bra! Hej, Peter! Det är mitt eget hus. Det är mitt eget hus. Det är mitt eget hus. Det så det var det bränsleskap som jag tränade med Gudrus förrunnen och det var det som Gudrus sa att man hade exorat hans aski orka amerika och jag kunde ha en glad gott om väg vad det beskydde var en bränsle och det var det som Gudrus sa att man hade exorat hans aski orka. Välkommen. Det där var här. Det är ju okej, va? Ja. Det är snart. Det är strömt. Hallå. Ja,
Så är det väldigt mycket fotboll. Och fotboll är väldigt starkt och viktigt här uppe. Men vi har två flickor här som är representanter för somaliska fantastiska tjejer. Först har vi en gäst, och det är Zagal. Alltså när jag såg GP:s reportage om det så fick jag nästan rysningar. Fantastiskt. Vad kul. Vad roligt att du är här. Och sen har vi en fantastisk tjej från Neutrala ungdomsföreningen, och det är Hamdi. Varsågod, kom fram, som fick en utmärkelse häromdagen för ditt engagemang. Nu ska Peter prata med er lite grann. Du har trevligt helgen. Jag kommer.
Jag vann ett pris förra veckan, vilket är effektivpriset i bästa fysik. Och jag fick det priset för att jag var en aktiv i biskopsgården. Och jag blev lite ett bäst här. Jag har samarbetat med ungdomar. Och ditt arrangemang är det någonting? Jag ska presentera att unga tjejer inom idrott. Och det är, jag har vuxit som är 6 år. Och det utmärkande delen att jag är ensam tjej och har som alldeles bakgrund. Det har ju gått väldigt bra till det jag har hört. Kan du berätta lite om vad du blev med boxningsverksamheten? Jag hade min världsdebut internationella sammanhang när jag körde EM i Polen förra månaden. Då jag kom hem med brons och nyligen förstärkade jag SM och fick ett SM-guld. Det är ju värre än applåd, eller hur? Ja! Vad kommer ni göra nu framöver? Vad har du för tankar framöver? Att presentera sporten för unga tjejer som kanske vågar sig fram och försöka få med så många som möjligt. Finns det någon boxningsklubb här i Biskopsgården? Det finns här i Vårgärder, Hisingens boxningsklubb. Spännande. Och vad har du för tankar om framtiden? Det jag vill vara så aktiv som möjligt och hjälpa till så många människor som möjligt. Härligt. Tack så mycket. Till ett av våra utvecklingsprojekt som heter Våra ögon. Och vi rör alltså på i föreningen och lär oss att filma, fotografera och framförallt gestalta det vi håller på med själva. Och det här arrangemanget är ett sånt tillfälle då när vi berättar om svensk-somalisk tradition, om vad föreningen gör och sånt där. Så Atta var hjärtan någonstans, han är... Det var vår filmare, han är på språng här. Men som ni såg så var det mycket fotboll och någon som har betytt väldigt mycket för oss är Roger Gustafsson som var med för IFKs räkning redan för 4 år sedan. Och Roger, det var ju himla kul att höra vad du tyckte efter de här åren som vi har utvecklats tillsammans. Ja. Okej. Okay. Jag, Stina, kom upp till vår anläggning i Skuldeborgs kamratgården och berättade om neutrala ungdomsföreningens verksamhet här uppe. Och om vi då kunde hjälpa till lite grann. Jag kollar i kameran nu då. Du får titta på dem mot mig. Bara inte på nacken. Okej. Okay. Ja, det är bra. Jo, vi var på kamratgården och där dök Stina upp då och berättade om neutrala ungdomsföreningen. Och skulle intressera IFK för då det finns så mycket fotbollskultur här uppe i norra Biskopsgården. Ungdomarna älskar fotboll, neutrala ungdomsföreningen jobbar med bland annat med fotboll men så mycket annat också. Där kom vi in i bilden och vi har genom åren här sökt och samarbetat på olika sätt
Det har varit med A-laget då. Vi har filmat lite A-lagstränare. Vi har också jobbat med ungdomarna lite grann. Få till en undersökning på de numera två fina konstgräsplanerna som finns här. Vi försöker hjälpa till att utbilda ungdomsledare. Vi hade fyra stycken från ungdomsledningen på vår stora ungdomsledarkurs nu för ett par helger sedan. Och våra lagspelare brukar besöka neutrala ungdomsledningen här. Det är någon ungdomskupp och liknande. Man pratar lite med killarna och tjejerna, de blir lite fotografer och så vidare. Och faktiskt då, första gången vi kom upp här med våra A-lagsspelare så stod de bara och tittade killarna och tjejerna på dem och undrade, vad gör ni här? Varför är ni här? Det är rätt bra, varför är ni här då? Man kunde inte liksom tänka sig vad fastän ska IFK Göteborg här och göra. Men vi fick berätta då att det är samarbete och vi vill vara här. Och det finns massa anledningar till det. Dels för att fotbollen är så stor och vi jobbar med fotboll. Vi är ju, ni som läste en undersökning i tidningen nu alldeles nyss, att vi är populära här i Göteborg. Och det gäller ju hela Göteborg med omnejd. Det gäller ju norra Biskopsskolan också. Vi har också byggt in spelarna, ungdomarna här till Gamla Ullevi, tittat på matcher. Och då kan man tänka sig, är det något speciellt? Jo, det kom 50 ungdomar över, ja, vad heter det, Götaälvbron, Hisingsbron. Och tittat på match. Tre matcher per år brukar de titta på. Och väldigt många av de ungdomarna som då kommer att titta på Gamla Ullevi, de har aldrig varit på Gamla Ullevi. De har inte ens varit över Götaälvbron, många av dem. Så det är klart att det är fantastiska upplevelser och vi kan hjälpa till att bjuda på det. Alltså, vi kan hitta massa duktiga fotbollsspelare också, det ska vi veta. Det bor jättemånga potentiella elitspelare här uppe i de här husen här. Och om de fick mycket träning, bra träning. Vi har ju Lennart Erik som växte upp här. Han blev kastade tyvärr. Men nu kan det bli några IFK-are här också om vi är här och jobbar. Så att fotbollen försöker vi jobba med. Det är väldigt krångligt också det här med idrott i Sverige tyvärr. Det är massa blanketter och bidrag att söka. Och IFK Göteborg, Sonny Karlsson som står där som ungdomskonsulent i IFK. Vi sliter dagligen i IFK Göteborg och söker alla de här bidragen och söka planer och allt vad det är. Och nu menar man gör det via datorn allting. Så det försöker vi också samarbeta kring. Så hjälpas åt och försöka hitta de här möjligheterna för både bidrag och fotbollsplan i Göteborgs kommun. Ja, det var väl lite väldigt enkelt om vårt samarbete. Jag hoppas fortsätta med det. A-laget ska upp i divisionerna, det har vi bestämt. De har i alla fall division 7s snyggaste dräkter. Det vet jag. Och det kan vi komma in på lite för att vi har ju då, som Kenneth kan mer om, Kenneth Andersson där i IFK. IFK har ju samarbetspartners, sponsorer kallar man det förr i tiden. Som är klart är också intresserade efterhand och redan har varit här och tyckt det är jätteintressant med det här neutrala ungdomsföreningens sätt att jobba uppe i bostäderna, uppe i bostadskvarteren här. Så det är också en väg att få win-win-situationer som vi säger. För företag och för neutrala ungdomsförening och för IFK Göteborg då. Men det kan vi prata mer om sen. Tack så mycket. Tack Roger. Vi ska fortsätta att fira inte bara vårt 15-årsjubileum utan också Hoppets Allians. Men innan vi går in och pratar med Kenneth och Malin framförallt om det så måste ni äta lite. Här står folk och knör i entrén. Kom in. Hälsan bostads, kaffe och så vidare. Så vi minglar lite där i 5 minuter. Sen pratar vi om vårt stora utvecklingsprojekt som vi har fått 400 000 kronor av Göteborgs kommun för första halvåret här. Och varför står jag här? Alltså jag är medlem i Neutrala Ungdomsföreningen. Om ni tror att jag har någon annan funktion så har jag inte det. Utan jag är medlem och en av de aktiva. Här är väldigt många aktiva. Ali ska vara med och prata om detta också. Och Ahmed som just har fått en anställning i föreningen. Tack vare pengarna. Men först så kom in och mingla lite grann. Varsågod. Mm.
Jag har inte sett det.
Några kommer till att vara.
Nej, jag får inte.